Tjena, Mattias här. Välkommen till den här videon. Nu har jag varit egenföretagare i en månad, vilket såklart är en jättekort tid och ingenting man kan utvärdera saker och ting på överhuvudtaget. Men jag tror ändå det kan vara lite intressant att reflektera, kanske sätta plus och minus på den första tiden som sin egen chef. Jag måste börja med att säga hur positivt och bra allting känns. Jag är verkligen superglad för att ha fått en bra start som egen företagare. En del i det kan nog vara att jag just började med det på hobbynivå för ett ganska bra tag sedan och har lärt känna de här grundläggande sakerna. Jag har börjat producera saker och ting, lära känna vissa människor som jag sedan också kunnat få som lite större kunder nu så här i början. Det är en jättebra start och jag känner att jag har haft nytta utav det. En sak som jag dock har känt så här i början, om vi nu ska prata lite minus också, det är att jag inte hittills har lärt mig att göra genuint 100% ärliga tidsuppskattningar för min egen skull. Tidigare har jag kommit undan lite grann med att kanske räkna fel på några timmar och få sitta uppe sent en kväll eller en bit in på natten för att kunna leverera någonting i tid. Men nu när jag har detta som lite mer än en hobby så känns det väldigt jobbigt när man har räknat fel och framförallt så blir det svårt att planera och synkronisera och ha bra flyt i arbetet när det kommer mycket som ska göras om man inte riktigt kan sätta saker och ting i kontext och i rätt timing. Men det är väl mycket erfarenhet där tänker jag mig och det är det som jag bygger upp nu. En sak som jag skriver under på direkt, det som jag hört andra företagare berätta om, det är den stora frihetskänslan att vara sin egen företagare. Och vi tar ett exempel från tidigare veckan när jag lämnade barnen på skolan. Då var jag redan ombytt och klar för att påbörja arbetsdagen ute i skogen med ett löppass. Och det var helt enkelt bara så för att jag bestämde mig för att träna och hälsa är en väldigt viktig del utav mitt företagande. Och därför började jag dagen där ute i skogen genom att reflektera och förbereda mig mentalt och fysiskt på dagen. Och det känns jätteskönt att kunna göra den sortens prioriteringar och på något sätt bygga en företagskultur även om det är ett enmansföretag. Utmaningar, vi har redan varit inne på det som jag kanske då känner mest så här långt och det är att ha en genuint och 100% ärlig tidsuppskattning för mig själv, den måste jag jobba på. En annan sak som både jag och Magnus hade hoppats väldigt mycket på i början är att vi skulle ha många gemensamma projekt, men samtidigt var vi så smarta så vi insåg att det där blir svårt i början när både jag och han ska starta upp samtidigt, så får man ju ändå trots allt fokusera på sig själv lite grann så man kommer upp på fötter. Men glädjande nog är att vi har några projekt och vi hoppas de blir ännu fler framöver där vi kommer att jobba ihop och redan nästa vecka så har vi en superkul grej på gång tillsammans. En sak som jag kanske mest hade i mitt eget huvud som en ambition, det var att kunna erbjuda och bjuda på mycket behind the scenes. Små korta videos, vloggar och så vidare från de olika äventyren som jag är ute på. Det har visat sig vara väldigt svårt när man såklart är 100% fokuserad på att göra det projektet man är ute för att göra så att säga. Då är det väldigt svårt att göra en video till samtidigt när man är själv. Så jag har missat några sådana coola, roliga, häftiga grejer hittills. Men jag ska verkligen inte släppa taget om det för jag tror att det kan bli jätteroligt för dig att få hänga med på några sådana grejer. Är det så att du gillar att fota och kanske har lite fritid över, släng iväg ett mejl till mattias@videoklubben.se så får du jättegärna hänga med och dels se med egna ögon men också kanske hålla en kamera och träna på att göra lite videos. Vi kan börja där, behind the scenes. Om du har tid och möjlighet, jag förstår om du inte har det såklart, men det hade varit väldigt roligt att ha dig med. Så det var en kort sammanfattning av den första tiden som egen företagare. Jag har försökt att samla de plus och minus jag kan komma på just nu. Vi fortsätter här på kanalen med att berätta och beskriva det här äventyret. Och som sagt var, jag ska försöka göra lite mer intressanta behind the scenes. Kanske att jag sänker ambitionsnivån att det inte blir så avancerade videos när jag gör sådana saker. Men då i alla fall då kanske jag får möjlighet att hinna med det och få ut en video i veckan, minst. Ha det bra så länge. Glöm inte att prenumerera, gilla den här videon så hörs och ses vi. Ha det bra. Hej då.